Hans Robert Mortimer! Nej, han Leif, han är svågare med någon och spelar Leif. Och han bor i källarlärligheten nere här. Källarlärligheten vår. Han är, Leif är, jag tror jag kan säga, han är den flottaste ungkaren. Ja, utan att ta i på helsynmöre, rätt och slett. Det vill säga, han är så hygglig och hjälpsom och kör drosje som en gud. Och, men jag har till och med fått spörsmål om han Leif är, ja, homo, sexuell. Och, ja, jag vet inte helt vad jag ska svara till sånt, rätt och slett. Jag prövar att säga till Leif, då må du ge en insats, då må du pröva. Och pröva skaffa det av, men han gidder inte. Han säger han är happy med barboner i källarlärigheten här. Och det är en stor tv och stor teranlägg och drosje. Det är det han kämpar för nägga. Men jag vet inte. Jag tror inte han... Som jag ser det så vet inte han lättare sig det bästa. Men ja, det var nog för 2 månader sedan så har jag fått nog rätt och slett. Då bara tog jag och skrev en kontaktannons på någon läkare utan att han visste om det. Och så gick jag ned på Vikeblad i Västposten och jag fick sätta den som kontaktannons. Jag var inte flöjd på det helt enkelt. Så det gick helt fint. Yes. Ja då, det ska gå bra utan här då. Den grattar. Ja. Gör vad det är Sara här nu. Det ska gå bra. Du, det är inte mig annonser så. Trodde du det? Jag nej, är nog gift, det visste nog du. Ja, men... Nej, det är till ungkar, skönar du. Jag känner, jag ger det för hon och här. Okej. Okej. Ja, om jag ska ha avis abonnemang ut året och nästa år, som vanligt. Ja, jag ska du få, vet du. Ja. Ja. Kom, ska stå jag nu, så då? Ja. Och vinnaren är... Okej, skriver du? Ja, det är det. Ungkar och 38 år gammal drosjechaufför för Ulsteinvik ja. Med glimt i ögat. Söker kontakt. And I'm proud to be an Okie from Muskogee. A place where even squares can have a ball. We still wave old glory down at the courthouse. White lightning still the biggest thrill of all. Jag har chaufför för Ulsteinvik med glimt i öga. Söker kontakt med likesinnade damer för oförpliktande träff. Billett, marka, äktenskap. Få tjo! Ett till vänster, Alpa. Sätt dig ner gå. Är du stängt till alla kärn? Jag är gift med några pelar. Pelar från Återbock. Han är 49 år. Trevlig firma här, ett väldigt fint äktenskap. Vi pratar väldigt gott idag. Det tror jag man kan säga. Jag får lite många andra som jag känner. Så här med en väldigt fin tovägs kommunikation. Ska man få på havets buffé på fredag, Pela? Nej! 260 kronor stycke. Kan ni ha det så mycket du vill? Ge dem! Kom igen! Ge på! Här är annonsen för hårstovaren. Och Eliana sin salong. Vad kommer det till? Du behöver sluta där. Åttande plats. Har du allergi i tillägg till att du krånglar som Eliana. Det är kämpegård. Man är med att klara det här i turbilaget. Ja, det kan få femte plats. Nej. Mål tillbaka, varsågod. Nej, hallå! Ja, det är fruen i huset du snackar. Ja, han har sett att vi ser att han är ära. Nej då, du förstör inte. Ja, ett ögonblick ska du få då. Doktor Vick, är det doktor Vick? Ja, nej, det är sån Pele från Vorten inviterat till oss för i golfklubben då. Då man har doktor Vick. Doktor Vick, otroligt flott fyr. Skarp i repliken och... Så han Pele har mött upp ute på golfträning och han gjorde visst väldigt bra med. Så ditt har likt han, ditt har han gjorde mycket bättre än han där Jan Egil Jensen. Han drar visst bär och rota och styr. Han är skicklig klauret, klumset och fyr. Jan Egil Jensen.
helt sikkert. Ja, men. Ja, ja, du fikk nå en pangstart på golfkarrieren din. Ja, men det er noe tenkt på å prøve igjen. Ja, du får bare finne et passende handicap til deg, så tenker det skal gå bra. Ja, ja. Takk for, takk for turen. Da får du bare ha det bra, og hils inn. Hei. Handicap. Handicap, ja. Hva mente med det da? Jeg vet ikke det. Du drikker ikke fra flaska igjen, vel? Jo. Det er bare litt igjen. Skulle han gi deg et handicap, sa han? Mhm. Var han sikkert bare på tøys? Han er noe så kjapp i replikken, han, Dr. Vik. Jeg har fått 12-13 svarbrev på kontakten han sa på FB. Skal du si hva jeg mener, Hildegud? Ja. Du er deitig å holde. Men i alle fall, jeg får ned med Leipø nede i leiligheten her. Og fortalte nå da en fin sommerkveld at jeg hadde sett den kontakten han som får nå i Vikebladet, og at jeg hadde fått 12-13 svarbrev, og han ble veldig glad. I gangbrev var ingen yngste, det er så steitig å holde. Ikke ta denne tonen der, Leipø. Sett inn en kontaktannonse. Etter alt jeg har gjort for deg, Leif Per, så tar du denne tonen der. Etter alt jeg har gjort for deg. Du kommer ikke på noe i fart da. Kutt ut. Så den er dårlig med bløt leilighet. Du har ikke blomstret i vasen den nok som helst. Jeg blomstret på vasen. Ja. Her er tre svarbrev blant annet. Jeg har fått 12 svarbrev til sammen. Jeg vil at du skal lese disse tre. Vet du hva, her på toppen ligger etterpå. En nydelig jente, du vet helst ikke hvem det er, Oddbjørg Engeseth. Oddbjørg? Ja. Hun er på kaféen? Ja. Er det så steik og gale, vet du, at det går? Piner ikke an, da. Hva så gale med henne da, Leif Per? Hun er nydelig! Så søte, og det søte smilet, og nydelig sånn der prinsessehår. Så henger ned på skuldrene. Jeg er sikker på hvis hun får vite nå at det er de som kontakter hans, så kommer hun til å tenke, ja. Han Leif Per, han kunne jeg tenke meg å gifte meg med, eller et eller annet sånt. Jeg så henne på kaféen i forgårs. Hun er den reneste kjære prinsessa, Leif B. Nå skal du lese disse brevet her i ro og fred. Så kommer jeg igjennom en time eller to. Greit. Jeg skal ikke masse meg på det. Tror du middag i dere, Eske? Hva skal jeg ha, da? Kjøttkake? Ja. Ja, ok. Nå papirer. Ja. Disaster. Disaster strikes again. Handicap. Handicap. Må ikke sove med deg, så kan jeg ikke sove med deg. Drømte du? Ja. Hva da? Skal jeg hente et glass brus? Nei. Et glass melk? Nei. Vatten? Nei, nei, nei og atte nei. Hold vannet? Nei. Jeg skal ha med deg. Jeg har det, se der, du. Ja. Toring! Herregud. Eliane, hun er best venninna mi. Hun er litt yngre enn meg, hun er 35. Ungkarskvinne, hun er gift også. Hun har ikke hatt noe forhold på en stund. Ja, stakkars, jeg synes jeg er så synd på henne, for hun... Ja, for så er det rett ut, Eliane, hun har ikke hatt seg nok for flere år. Og ja, hadde hun hatt det, så hadde jeg vist det for å si det sånn. Så det ja, nå er det i alle fall gjort. Talt! Jeg har fått 12 svarbrev. 12? Ja.
vilken som svarar på sånt då? Hon svarar hos i Pärdes Jansson, kärringar som jag mig. Nu du tyckte. Hos i Pärdes, fyra unga hus och man. Men ja. Där är otroligt fru jag på. Så jag vill ha att jag ska träffa. Ja, jag står. Kan då? Inte snurra igen då. Bak med honom. Sån. Känner du nu då? Jag snackar med dig flera gånger. Nej, det tar jag inte trua på. Du får bara styra dig. Åh, här är du så här kämpesäget. Jag må laga. Du, Yrsum, är det du som lovar det sen? Ja. Ja, det är kämpegoda. Ja. Jag vill bara säga det. Ja. Du likar det? Ja. Ja. Vad är det? Jag kan inte klaga på spelen när hon ska träffa Leif, jag förstår ingenting. Gi dig, Hysse. Oddbjørg är kämpesöte. Men och så då? Passar inte denna Leifberg i det hela då? Vad du vet om det? Alltså, jag känner denna Leifberg. Jag känner Leifberg bättre än dig. Ja, men jag känner nå. Det är inte så gott som mig. Jag kan inte stoppa nu. Ja, du får bara styra det, men jag syns det tåpelig. Det må ju bara säga. Du får nog säga vad du vill, Eliana. Nu, jag kör och löper nu. Ja, du får vara ledig då, så får du se vad som sker. Kan du ha som motståndare att rita på? Nej, nej, och Eliana är kämpehovan inne, men nu är en lejtenens telefon och så beskyddet. Särskilt efter att du har varit med dig och gör dina frisörsörer, men då har varit och stannade. Så den här är väldigt fin kortarm och sådana, då släpper du. Du tränger inte att ha slips på den här, hvis du inte vill. Nej, du kan gott fjärna slips på dina, men hvis du tar dina, då syns du ska ha slips. Hur syns? Jag prövar att fylla mig på två kamper här. Ja, då tar du några skjortar där. Och nu har jag snackat med Oddbjørg, nu sätter hon på hotell och väntar på dig helt alene, 9:00 ikväll. Ikväll? Ikväll, ja. Ingen ser på hotellet på en tisdag. Men nettopp, där får folk sätta i fri. Ingen som sätter och ska glana och spionera på dere. Så. Och jag såg henne på kaféen, pratade med henne på kaféen idag. Hon var så nydlig, det nydligaste håret jag sett på länge. Hon är prinsessa, rätt och slett. Grätt. 9:00 på hotellet, för det är särskilt som här. Förstå. Inte skuff mig nu. Inte skuff, jag kör över. Ja, här är mig. Nå, här. Du, var det tarmte eller underlivste du ska ha? Underlivste, här är det. Ja, det är to igen. Ja. Ska du ha 2 stycken? Ja. Jag ska spöra. Vad tid är du fan med att rilla, Östern? Jag kör på måndag. Okej, jag kör på måndag, sa han, Östern. Ja. Du, vad du ska ikväll? Nej, jag tror inte speciellt. Du då? Jag hade tänkt att du kan ta en tur på hotellet. Ja. Bara är du hos oss, ja. Nå. Ja. Grät att kör förbi det 9:00. Fint det, ja. Ha det. När han Leifberg skulle då möta med Oddbjørg på hotellet 9:00 den här tisdagskvällen i slutet av juni. Och ja, tillfälligtvis så var jag och Eliana där med den här dagen. Bara, jag inte bara spionera, var bara, jag hade nästan glömt att hela grejen att han Leifberg skulle vara. Det var bara för att kosa oss med jag på hotellet med och till jag och Eliana. Prata lite jämt och prata. Ja. Går man direkt med? Ja. Nu må man ta och komma. Ska vi tjena lite? Vad är det här? Han är så dräig att det. Nu har du kommit. Jag lovar nog så mycket. Inte mot pappa i den här mannen. Jag köper nu snart på Oddbjørg. Hur väl ska du vara med på en liten dans kanske? Ja, jag skulle egentligen vänta på en annan här, men grattis. Ja. Här ska du dansa efter massa. Ja. Så det är
dere danse? Ja. Drosje? Jeg kjører egentlig ikke nå. Hvor er du? Gratulerer om 5 minutter. Mest av alt så... Ja, så syns jeg synd på Nordbjørg. Hun hadde svaret på en kontaktannonse, sendt brev, var optimistisk, hadde snakket med henne på kaféen flere ganger. Og hun så veldig frem til å møte Leifre, for hun visste godt hvem han var. Ja da, hun hadde tatt drosje med henne flere ganger, så det var ikke noe problem i det hele tatt. Men ja, jeg får noe derifra klokka 12:30, og orket ikke mer, og Eliane satt der litt til, så får hun meg hjem igjen. Sa hun. Og... Ja, og Oddbjørg får sikkert heimen og var skikkelig lei seg. Jeg har ikke snakket med det siden. Det. Nå ringer det drosje. Det er ikke galt. Hun er 2-3-14. Takk skal du ha. Siste tur ennå. Ja, vel. Var det noe liv på hotellet da? Nei, ikke noe særlig. Ja. Skal du hjem igjen? Ja. Skal du bli med? Ja. On the road again. Just can't wait to get on the road again. Life I love is making music with my friends. Can't wait to get on the road again. On the road again. Hvor er det? Ja. Og det trenger jeg når jeg skal... Kan du ikke holde kjøpt fra flering da? Det er nok lignende om historien. Det samfunnet råter nok. Du, jeg skal sette en sånn kontakt med oss. Ja, det er litt sant. Heldig når du ringer. Skal stå igjen. Ja. Og vinneren er... Hva det er? Det er dette vi kaller en hole in head. Jeg gredde det sist, men det er ikke sjans til. Hva du liker å se? Hahaha! Ikke forr! Forr! Det var så låg! Forr! Jeg var ikke flau for det hele tatt, så det gikk helt fint. Jeg tar den en gang til.